Har du gett för bra prognoser? Ja, uppenbarligen. Vår senaste prognos var 15% vinstökning per aktie och nu räknar vi med att vi når 68% vinstökning. Ni går fortfarande med vinst men ändå ska ni sparka folk. Hur många är det som kommer att få gå? Ja, omräknat. Vi använder oss av en metod av både uppsägningar och så kallad korttidsledighet. Det heter Kurzarbeitszeit på tyska och furlough på engelska. Och totalt sett så innefattar det här ungefär 700 anställda. Du skriver också i kommentaren till den här vinstvarningen att tillväxten kommer att ta fart i takt med att de statliga stimulanspaketen ger effekt runt om i världen. Hur påverkar det Hexagon? Alltså 50% av Hexagons verksamhet är mer eller mindre relaterad till infrastruktur. Och om man läser de här stimulanspaketsförslagen som Obama och Merkel och Sarkozy har lagt, så är det handlar väldigt mycket om att bygga vägar, motorvägar, broar, förbättra tågtrafik och annat. Och när man gör det så måste man använda vår typ av mätinstrument. Så att det bör rimligen påverka oss positivt.